här pågår bygget av ett nytt forskningsinstitut. Ska vara klart om 2-3 år. Här är långtradare från Tjeckien, Slovakien. Tjeckien kanske det var. Som står och väntar på att lasta av sina betongelement. Solnavägen neråt mot Solna centrum. Här har vi folk som väntar på bussen in till stan. Inspelat i Solna strax efter klockan 19. Torsdagen den 21 eller den 22 maj i torsdag i år 2015. Ja, klart lugnt.